skadat mig precis här. Så alla kommentarsfältet, eller alltså se det här, hashtagga Backa Selma. Lite mer huta så man slipper bli ljust. Vill ni att någon ska komma in? Typ någon som är oinvited. Vad heter det ens på svenska? Oinbjuden? Alltså jag förstår inte vart mitt vokabulär har kommit. Eller vart den är ifrån. Hej snabbt och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Och till en annan höstdel. Och i den här höstdelen tänkte jag visa er favoriter som jag kommer ha nu under hösten. Och ni vet att jag har haft 10 favoriter innan, men alltså, vi slänger det i skräpkorgen och säger att det här är mina favoriter nu under hösten. För att jag pallar inte med att det ska vara limited, för att jag vill inte det. Börja lite med lite så här random grejer. Okej, min första favorit då är då som sagt, jag har inte sagt vad det är. Men det är poddar, alltså jag är en podd inhaler. Håll på att säga hoarder, men det är något helt annat. Men alltså jag älskar liksom poddar. Det har inte blivit så mycket podd nu på sista tiden. För att jag inte haft tid. Men poddar är så skönt att lyssna på. Speciellt när man är ute och går och sådär. Och sen om man gör någonting speciellt så kan man... Typ om man bakar eller någonting kan man också lyssna på podd. Nu förväntar sig många att jag ska visa en bok. För att på hösten är det... Hela sommaren har jag hört dig. Ge dig. Jag vet inte att jag ska visa en bok nu, men alltså... Jag skiter på att läsa böcker. Och nu när jag går i skolan, alltså, det blir typ aldrig fritid för det. För att man inte pallar. För det enda man gör är att läsa i engelska böcker. Och man är helt trött på engelska nu. Och kär. Vi går vidare med lite så här beauty, skönhet, grejmoj. Vi kan börja med naglar. Jag vet inte om ni vet det här om mig, men alltså jag har totalt så här... kört över liksom. Jag tycker inte om rött. Jag vet inte vad som har hänt med mig på sista tiden. Eller på de närmsta 2 åren. Alltså jag har bara gillat rött. Kanske inte såhär ha på såhär som kläder, men alltså det där på mina naglar, alltså man bara hello. Och jag har 2. Både från Essie, men från olika typ såhär serier eller man ska säga kollektioner. Och den här är då deras gel. Den här heter då Rude La Rubu. Den här lite mörkare färg, den är så snygg. Och den håller så bra. Den är lite skrikigare röd. Och den här heter Russian Roulette. Det är det det går ut på. Okej, nu över till lite smink. Först och främst. Det är då en, vad är det ens det här? En primer. Alltså som man har innan man lägger på sig smink. För det ska hålla mycket bättre. Och den här från NYX. Den här är sprutformat. Jag tycker om primer. Alltså primer är liksom min bästa vän. För att jag vet inte ens vad jag har för hud. Alltså problem höll jag på att säga. Men alltså olika hud. Alltså hudtyp. Och jag tycker att den här är bra för att. Den är bra helt enkelt. Sen så behöver man självklart en bronzer. För under hösten så försvinner ju solbrännan och då ser man väldigt, alltså man ser typ sjuk ut, man ser väldigt pale ut. Och då har man lite bronzer i sig och så blir allting bra igen. Från, vart är det från? The Balm och det är Bahama Mama och den här har jag haft typ i 5 år. Och sen har jag då en ögonskottspalett, Naked 3 Urban Decay. Och den här använder jag i min sminkvideo. Jag ser det. Det här bara är så fin, man kan ha det på våren, man kan ha det på hösten. Speciellt nu på hösten så vill man använda de här mörkare tonerna och slickare, för det hade jag gärna gjort. Jag har liksom utvecklat ett, inte ett beroende, men en liten samling av läppstift på de senaste åren. I don't know what is going on with me, but it's happening. Och jag älskar det, för jag tycker om läppstift, men jag vågar liksom inte ha rött in public, utan det vågar jag ha här. Jag har massa här i olika färger, nyanser. Speciellt rosa. För att ni vet att jag älskar rosa läppstift i alla dess former och glans. Jag har 2 som är exakt likadana ut. Den ena är från The Body Shop och den andra är från NYX. Och den här från NYX heter Milan och den här från The Body Shop heter Taipei. Det är som Chantay, men Taipei. Sen så har jag en ganska mörk.
jättefin. Och den heter Toasted Marshmallow. Den är jättefin. Den är så här mörk rosa. Väldigt snyggt att ha på läpparna. Och den här hade jag bestämde mig för att ha i min sminkvideo. Och den här är från The Boulder Shop och den heter Nairobi. Och den är också fin. Den är också så här mörk, men inte så mörk som den andra. Går ju på fashion, för det känns bra. Och som vanligt, tights det behövs. Och man älskar tights på hösten. Här är tröjan. Eller vilken sicka kroppad typ tröja som helst tycker jag är skitsnygg på hösten. Och den här hade jag i min sminkvideo. Och den här är bara rosa. Den är från H&M. Och den kostar bara 99 spänn. Man bara... Den är tagen som sten. Men man gör ju allt i sin makt för att inte... Observera ordet inte. Jo, inte. Ha. Nu blir det jättekonstigt här. Pip! Jag är alltid min makt för att inte ha jeans på mig. Där har vi det. Och då är det då flowy pants. My best friend. De är flowy från lagren 57. Skitsnygga. Och sen min nyaste tillskott i min jackkollektion som jag påbörjade förra sommarshösten. Och det är då en kappa. Skitsnygg. Kostar egentligen 300 spänn, men alltså jag fick det för typ 100 kronor, 50, I don't know. Någonting där i alla fall. Och man bara, jag tar den här då. Det var den största kärna. Den ser ju så här, den har knappar som man bara, det är liksom knappar som man drar igen med. Plus att den har band, vilket är asnygg, och den är så lång. Och sen har vi det skönaste som finns, och det är morgonrock. Och jag har inte visat min morgonrock förrän nu, för att det är typ nu jag använder den som mest. Den fick jag i jul något år. Och den här, som man säger, den är bara skön. Vad mer begär man av en morgonrock? Sista favoriten är en filt, och den här fick jag i julas. Och... Men det är väl för den här höstdelen och allt som jag tänkte visa i den här skjorta plyschen. Och tryck gärna på gillknappen om du tyckte om det, så syns vi väldigt snart i ny höstdel. Hejdå!